Hallå, hej, yo, herkese merhaba, ciao, bonjour, hello, hi. Hur man säger hej i en video som ska upp på YouTube. Innan vi sätter igång så vill jag passa på att be om ursäkt för det här köket, för jag bor inte i en studio och jag får leva med det. Så, hej allihopa! Idag är jag tänkt på att göra något jättespännande, nämligen Turkish Delight eller Lokum som det egentligen heter. Och jag har aldrig gjort det här förr, så det här kommer bli jättespännande och jag hoppas att det kommer fungera. Jag kommer behöva ett recept för det här, för jag har som sagt aldrig gjort det förr. Och det har jag här på min telefon. Och det här receptet kommer jag att länka ner i beskrivningen, så om du vill prova på att göra det här själv så I got you covered. Okej, ska vi börja? Är vi redo? Jag tror att jag kommer behöva en tjockbottnad kastrull. Då får vi ta fram en tjockbottnad kastrull. Jag har inte förberett det här alls, som ni kanske märker. Men jag har min kastrull, den här är tjockbottnad. Det måste man ha, för annars så fastnar det på botten. Har min mamma lärt mig. Okej, 500, va? Hur mycket socker skulle vi ha? Okej, 500 gram socker. Strösocker, det har vi här. Vad sa du nu igen? 500 gram. Vänta nu, hur mycket är 500 gram? Det här är decilitermått. Är det 5 deciliter? Jag behöver våg. Jag ber om ursäkt för att jag inte filmar det jag gör, men jag har inte en kamera som... Jag kan ju för sig använda min telefon, men där har jag ju faktiskt mitt recept, så jag kan inte göra det. Så... ja. Okej. 500 gram. Jag ska se om det är 5 deciliter. Jag är jättedålig på det här. 1 deciliter är 81 gram. 2 deciliter. Det blir 160 gram. Har jag socker så det räcker? Nej. Okej, gud, det här är skitmycket socker. What? Okej. Jag får ta ett annat socker. Hejdå! Åh, hej! Var det här 3 deciliter? Eller 4? Jag har faktiskt ingen aning. Så här mycket socker. Det är en hel stekpanna. Det här är ingen stekpanna. Det blev en hel kastrull nästan. What? Det här är sånt som man måste vara försiktig med. För det är väldigt mycket socker. Ät inte upp allt det här på en gång. Säger jag till mig själv i framtiden. Jag ska göra malt citronsaft som jag inte har. Är det här för smaksättning eller för konsistensen? Ja, vi får se. Jag ska se om jag har någon citron förresten. Kanske har det. Nope. Det ironiska med det här är att jag har gått upp citronen igår. Vi kör på majsena. 100, varför ska jag ha allting gram? Varför kan jag inte mäta upp det i deciliter och sånt som en normal människa? Det går ju inte, jag får inte ut det. Är det typ 120 gram majsena i den här förpackningen? För den väger ingenting. Ut. Det går ju inte. Det är mjöl precis överallt. Jag behöver en större skål. Yay! Okej. Excuse the mess. Här har vi majsena mjölet. Det är mjöl, va? Majsmjöl, eller? Jag har ingen koll, skratta inte. Majsstärkelse var det. Oljan fyrkantig form. Cirka 20 cm x 15 cm. Blanda socker, 5 deciliter vatten och citronsaft i en tjockbottnad kastrull. Värm försiktigt upp sockret och rör om hela tiden så att allt socker smälter. Pensla kanterna med kallt vatten. Kanterna? Vilka kanter? Med kallt vatten så att alla sockerkristaller blandas. Låt ej sockerlagen koka för allt socker är smultigt. Säger man så? Sätt en sockertermometer. Jag har inte det. Låt sockerlagen koka upp. Rör inte om blandningen mera. Koka sockerlagen till 109 grader. Excusez-moi. Men vad ska jag göra först? Ska jag koka socker då och vatten? Så jag tar bara sockret och kokar upp det med vatten. Eller? Står det i alla fall 5 deciliter så... alltså jag kanske har för mycket socker nu. Jag menar för mycket vatten. Jag glömde att räkna. Berätta inte det här för någon. Men jag tror att jag har förstört alltihopa. Ja.
Okej, jag kommer tillbaka när det kokar. Eller när det inte kokar. Eller när det är typ... ja, hejdå. Okej, nu har jag kokat vattnet med sockret och det har smält, tror jag. Och sen så skulle man blanda i... ursäkta mig om jag är lite distraherad, men jag måste fokusera väldigt mycket på 3 saker just nu. Så koka 2 deciliter vatten och blanda maizena-mjölet med 1 deciliter kallt vatten. Och sen skulle man hälla i maizena-blandningen i det kokande vattnet, och det är det jag håller på med nu. Ska visa hur det ser ut. Så här ser det ut. Det här är maizena-blandningen och här är vattnet med socker. Så jag antar att jag ska blanda ihop det här nu. Så vi kör. Okej, så det här ser inte lovande ut. Så jag antar att jag kommer veva runt i den här hela kastrullen nu i 15 minuter tills den blir som tapetklister. Do you wanna see? Det känns som att jag gör någonting fel. Nu börjar det likna någonting. Nu ser det ut som tapetklister, så nu ska jag lägga i rosenvatten och lite karamellfärg om jag hittar. Och så får vi se vad som händer sen. Okej, det är en sak som jag inte riktigt förstår, och det är i receptet så står det 2 olika mått på citronsaft. Och jag vet inte om det är det lilla måttet eller det stora måttet som ska smaksätta, men jag antar att det är det stora måttet. Så ta lite rosenvatten. Så häller vi det. Jag tror det var 1 deciliter, eller? Där! Ska jag bara hälla i det här nu? Då blandar vi i det. Oops. Jag är inte så jättebra på det här, så det skvätter över på plattan. Karamellfärg. Vilken färg som helst. Eller vad är det här? Vaniljarom, nej. Pepparmintsarom. Jag har massa aromer men ingen karamellfärg, så jag får helt enkelt skippa det. Ja. Men så här ser det ut i alla fall. Och det ser jag verkligen ut som tapetklister. Men jag tror att det kommer fungera. Det luktar rosor och det ska det göra. Okej. Vad ska jag göra nu? Nu tror jag att det är dags för mig att hitta en form. Och det hoppas jag att jag har. För om jag inte har en form så blir det här väldigt svårt. Men alltså, hur viktigt tror ni att det är att formen har exakt måtten 20 x 15 cm? Ska jag mäta den? Behöver jag? Nej, jag tror... Det ser väl ut att vara ungefär 20 x 15. Eller i alla fall 20 x 10. Vi kör på. Den ska torkas och sen så ska jag olja den. Med vad för olja? Det har jag ingen aning om, för det står inte i receptet. Vi tar rapsolja tycker jag, för olivolja smakar oliv och det är kanske inte jättegott i det här. Men hur oljar man? Ska jag liksom bara hälla i det här och rulla runt det, eller hur gör man? Jag tror den är färdig. Den känns oljig. Så vi ställer ner den. Och tvätta händerna för att de är oljiga. Och det är inte kul att ha oljiga händer, eller hur? Men det var, vad är det för fel på den där människan? Nu måste jag läsa receptet igen. Häll den färdiga blandningen i den oljade formen. Häll över lite extra maizena-mjöl och platta ut smeten så att den blir jämn. Låt marmeladen stelna i ett halvt dygn. Så vi tar den här riktigt kletiga massan som är väldigt... Den ser osmaklig ut. Alltså det ser ut som tapetklister. Med lite brända bitar i. Yes. Men det här är mitt första försök. Och jag har inte ens tittat på receptet innan jag började. Så lite bra är det väl ändå. Men vad den är tung. Shit. Alltså det ser ut som det är citronskal i. Jag behöver en till form. Så det är så här mycket kvar. Ser du? Kan ni se de där klumparna här? Det är klumpar på riktigt. Och
den ser osmaklig ut. Men det luktar faktiskt gott, så det är i alla fall någonting. Häller vi lite majsenamjöl på. Vad strö på eller? Det här var roligt. Den är jättevarm och mjuk som en solbränd mage. Det var mitt försök att göra lokum eller Turkish delight om du vill kalla det för det. Det får du göra om du vill. Vi kommer inte få veta om det här är ätbart förrän imorgon. Klockan... Vad är klockan? För att ni tittade på den här videon, och om du vill se mer om mig och mer om mina konstiga, tråkiga, jag vet inte, receptiga videor i Gao, då vill jag gärna prenumerera på min kanal och så ses vi helt enkelt nästa gång. Hej då!